Jag tycker att det är spännande att jobba med barn som man, där man ser utvecklingen. Jag lär mig till exempel att lyssna bättre på dem. Att inte bara ha, jag kan inte ha en tanke från början. Man måste följa flöden. Man måste se vart är barnen på väg. Och den vägen lär de sig bäst. Och den vägen då stöder det på riktigt deras utveckling. Så jag har lärt mig att följa, att se och att ge dem den friheten som den konstnärliga friheten egentligen. Att barnen ska smaka och prova på hela utbudet av litteraturen. Och att de ska få prova själva att bli författare. Att skriva dikter, att skriva berättelser, det är skräck, det är kärlek, det är science fiction. Att de får prova på olika slags berättelser tills de hittar vad är sin egen genre, vad är sin egen stil. Min mamma kom och frågade mig om några hobbyn som jag skulle var intresserad av, och då valde jag ordkonst för att jag älskar att läsa och skriva och hitta på berättelser. Vi fantiserar, läser, skriver, lyssnar och har roligt. I ordkonst tycker jag mest om att skriva berättelser och att prata tillsammans. Om man tycker om att läsa och skriva borde man gå i ordkonstskola. Jag går i ordkonstskola för att få använda min fantasi och vara med andra barn. Man läser och skriver olika slags berättelser. Om man inte kan skriva så kan man berätta eller rita olika bilder. Eller så presenterar man dem för en större publik eller till exempel en ordkonstshow. I ordkonst finns det synliga och osynliga ord. Liksom när man skriver och läser eller berättar och lyssnar. Vi är den enda ordkonstskola som ger grundläggande konstundervisning på svenska. Och också den största även bland finska skolor. I vår skola här i Åboland är vi verksamma i Åbo och Pargas och på Kimitöö. Och vi har både regelbundet verksamhet men också projekt. Och vi vill också att de utvecklas som konstnärer, som ordkonstnärer, som skribenter. Så utgångspunkten är då litteraturen och målet är att ha ett barn som kan uttrycka sig både muntligt och skriftligt och som känner sig bekvämt med böcker.